Tjena allihopa, det är Magic Mike och välkomna till en ny avsnitt Fight Talk tillsammans med Vendel Martinez. Sebastian Vendel Martinez, jag älskar att mitt namn fortfarande inte blir korrekt även efter 2 försök, men jag uppskattar försöket. Och detta är då, som ni redan vet, Fightingpodden, olikt andra fightingpoddar där komedi och kunskap möts i mitten. 2 olika perspektiv med ett väldigt roligt utfall. Och på tal om roliga utfall och olika perspektiv så har vi en väldigt speciell gäst som ni kanske känner från Robinson eller The Challenge eller från AFN som går av stapeln den 19 oktober här i Stockholm. Självaste Valentino De Mina. Vi älskar dig Valentino, vi älskar dig. Vi måste photoshop, eller inte photoshop in, men lägga in lite sådär publik. Än så länge så står det tyvärr lite tomt i lokalen. Det är okej. Tack, kul att vara här. Ja, men väldigt kul att ha dig här. Och du är här i stort sett i fight camp, mer eller mindre. Det stämmer. Jag ligger i hård träning inför min debut i AFN, min MMA-debut. Så att jag är taggad och fokuserad. Och jag tror att för mig i alla fall, första gången som du dök upp för mig var när du var på Robinson med Erik Varolén bland andra. Och det var ju intressant att, alltså jag tänker mest på dels de klippen som lades ut på dig. Det kändes lite grann som TV4 ville göra sig lite lustiga över dig i vissa segment. Ja. Och sen också gränslandsdiskussionen som också blev lite av en, ja, de fick väl då låta som lite mer tjafsigt än det egentligen var. Men hur var den upplevelsen och hur kan du jämföra Robinsonön med Fight Camp? Innan du svarar, jag såg också att du liksom på dina såna challenge eller adventures program, du brukar liksom vara arg eller kaxig eller ha attityd. Vad beror det på? Är det den ilska du vill ta till MMA liksom, eller hur är det? Jag såg när de ställde den här frågan till challenge, vem hade du inte kunnat möta? Sen du sa, om vi vänder om frågan, vem hade de inte, yani, de hade inte velat möta dig liksom. Så jag vill veta varför har du attityd kaxig eller du är självsäker, kan man säga så? Det är en bra fråga du ställer, Magic Mike. Han ska vara den som kommer du har tänkt på det här hela kvällen, eller? Han ska komma med de komiska inslagen, men ta alla de seriösa grejerna ändå. Så. Nej, men jag tror att dels så det är showbiz, ni vet vad det handlar om. Det är först och främst det. Men sen tror jag också att när jag går in för någonting så behöver jag liksom switcha om mitt mindset till det beast-modet. Så att jag tror att det bara är ett läge som jag kopplar på inför en fight eller en utmaning eller vad det kan vara. Så att jag är ju inte så egentligen, eller hur Mike? Nej, egentligen är du jättesnäll, chill. En broder, som jag sa till dig i bilen. Så är du så faktiskt. Ja. Men vad var det svar på din fråga? Lite. Men kommer vi kunna se sån i buren också sen? Min tanke med att jag ens tackar ja till den här fighten är att jag vill se vad som händer om jag samlar mina livserfarenheter, låser in dem i en bur, så vill jag se vad jag kan åstadkomma. Så för mig är det en utmaning som är läskig. Det är en läskig utmaning. Du kör värsta personliga Battle Royale där. Du slänger in alla dina trauman och barndomsminnen in i en bur och bara ser hur det går. Jag får se hur det går. Och vad kan du säga om matchen? För att det enda vi vet är att du ska gå match, men vi antar då att det är någon slags MMA-match. Vet vi om det är A-klass eller B-klass? Det kommer nog vara B-klass. Okej. Och motståndarmässigt så ingenting som man ansett än, men vet vi om det är det en influencer? Är det en svensk? Är det någon från Europa? Kan man avslöja någonting överhuvudtaget? Det är ingen kreatör, det kommer vara en fighter. Vem det är kommer släppas inom kort. Jag själv vet inte ens, om jag ska vara helt ärlig. Du ställde en annan bra fråga som jag glömde bort. Ja, just det, om Fight Camp kontra Robinsonön. Ja, den svarade jag på. Eller nej, den har jag inte svarat på. Ja, Mike hijackade frågorna. Nej, men jag tror att alltså dels så har jag ju förstått när jag gått in i mitt camp att fighting är så mycket svårare och tuffare än folk tror. Folk ser ju bara
de här få ronderna, men de ser inte det bakomliggande arbetet. Och nu har man fått smaka på att träna med riktiga fighters. Hur smakar det? Va? Hur smakar det? Det smakar inte gott alltså. Nej, smakar lite svettigt. Det är ingen lekstuga. Alltså jag har fått mer respekt för branschen och för de här proffsen som faktiskt gör det här. Men om jag får fråga dig, tycker du fighting camp är mycket tuffare än du sprang från Stockholm till Göteborg? Tycker du? Nej, innan jag sprang från Stockholm till Göteborg för Musikhjälpen så låg jag ju i ett löpningscamp också. Och den träningen var inte lätt heller. Jag var ute och sprang var 3:e timme i 48 timmar. 1 mil var 3:e timme i 48 timmar. Så det var ett tufft camp också. Men om man ska jämföra med Robinson så alltså du blir ju strandsatt på en rund ö. Här blir du inlåst i en bur. Rund va? Alltså du blir ju strandsatt på en ö. Tänk dig att någon kör dig med en båt, kastar ut dig ur båten och ber dig simma mot land. Och där har du ingenting. Där kommer jag dö för jag kan inte simma. Du uppfyller en väldigt negativ stereotyp just nu. Kan du inte simma? Nej, jag svär. Jag är 26 år. Jag har aldrig kunnat simma i mitt liv. Den enda gången de satte mig på en utmaning och hoppade från en hög sjuan. Jag hoppade in ner i pool. Och det var det läskigt. Okej, ni vet vad jag menar. Jag gjorde i mitt liv. Och jag var jättestolt över mig själv faktiskt. Bra. Att jag kunde gå över en rädsla. Jag är höjdrädd och jag är vattenrädd. Och jag gjorde båda två på en samma natt. Samma natt. Jag är väldigt glad att du överlevde det. Ja, faktiskt. Men du vet, sommaren kommer hålla sig i söder, så när vi båda två är tillbaka till Malmö, vi får gå och bada lite grann. För att du behöver hålla mig då i höften. Jag ska göra mitt absolut bästa. Yeah. Men vi undrar också lite då, Valentino, detta är då kampsportsbaserat, även om vi går utanför de gränserna hejvilt. Du har gjort löpning, som vi vet då, med långdistans mellan Stockholm och Göteborg. Men vad är din kampsportsbakgrund, om du nu har en sådan? För du ger dig in i en fight nu, och jag tror många undrar liksom typ, vad grundar det sig i? Jag har ju ingen bakgrund inom fighting. Faktiskt. 0. Och ändå är men din brorsa har. Min brorsa har. Han boxades i SM, så han är duktig. Men jag har ingen fighting-bakgrund. Men någon gång måste du ha hållit lite mitts till honom eller någonting. Ja, lite mitts har jag hållit. Men det är ju inte en fighting-bakgrund. Nej. Jag kan inte han måste väl ha också hållit mitts någon gång och låtit det. Jo, men, men för att svara på din fråga ärligt, jag har ingen fighting-bakgrund. Jag hade ingen ultralöpningsbakgrund innan jag sprang till Göteborg heller. Så jag tror att det sitter här inne, och när jag committar att jag ska göra någonting, då skapar jag mig de förutsättningarna som jag behöver för att vinna. Har du kollat på kampsport på något sätt? Liksom, var Mike Tyson en favorit när du växte upp? Eller har du haft vissa sådana förebilder någonstans? Eller är det verkligen helt nytt för dig? Det är helt nytt för mig. Wow, så du verkligen kastade dig in i den, förlåt Mike, men djupa änden av poolen och bara hoppas på att lära dig simma? Ja. Eller jag hoppas inte. Jag kommer säkerställa att jag kan simma innan jag blir nedkastad. Okay. Jag tränar på Stockholm Kampsport. Jag tränar med Erik Wallorén bland annat. Jag har kört med han i snart ett år. Så att det ligger ju en grund inför fighten. Oj, det är bra. Du kör med Erik. Erik är en bra grappler liksom. Så jag antar att du också är en bra grappler om du har kört med han i 1 år. Ja. Vad har ni fokuserat på liksom? Har ni fokuserat stående? Har ni fokuserat på liksom lite brottning, lite jiu-jitsu, Brazilian jiu-jitsu? Eller vad har ni fokuserat på liksom? Eller vi kommer till den här nästa fråga, vad liksom din gameplan. Typ, du kan inte avslöja din gameplan, men liksom säg till oss. bara för oss i rummet, du vet. Ja, exakt. Ja. Nej, men ni får se den 19 oktober. Jag har en bra gameplan. Och under tiden som du nu har börjat bli lite fighter, eller åtminstone träna för en fight, har du hunnit få lite så här favoriter? Har du kollat lite på UFC? Har du fått lite inspiration därifrån på något sätt? Ja, men det har jag. Jag kollar mycket. En av mina favoriter, han sitter här borta, CM Anderson. Oj.
Det är min största flex för att bara typ, är du lik någon kändis? Bara, vilka säger att jag är lik CM Andersson? Jag faktiskt i början jag visste inte om han var CM eller Sebastian. Ja, det är så. Jag ljuger nog, men ja, okay. Men finns det några UFC-fighters som du har sådär, tycker om att kolla på särskilt mycket? Eller är det bara allting du kan komma åt? Jag fokuserar på min egen plan och på mig själv. Jag tror att tittar jag för mycket på de här proffsen så kan man sväva iväg lätt. För de har tränat hela livet, det har inte jag. Men de är absolut inspirerande och jag gillar McGregor, det gillar jag. Även nu, när han har kanske blivit lite väl, vad ska man säga? Ja, men i hans prime i alla fall. Väldigt mycket nu, känns det som. Ja. Ja, men klart. Det kan dras fina linjer på olika ställen, tror jag. Ja, det tror jag också. Men när han var i sin prime, alltså han trodde på sig själv och han gav sig in och gjorde det som krävdes för att vinna. Okej, men om jag får fråga, ser du dig själv som Conor nu, eller? Nej. Inte? Nej. Tycker du inte du är kanske lik honom? Har du samma stil som han? Ja, ibland, du vet, vissa fighter, de ser ut, om vi ger ett exempel, alla nu ungdomar, de ser upp till Khabib normalt. Säg det namnet, Mike. Nej, jag skulle säga som Rob Jens, vad heter han? Jackson, så Khabib ran nigga off. Förlåt. Jag kan inte säga det i alla fall. Nej, du kan säga det. Men i alla fall, han... alla ungdomar som är upcoming fighter, de ser upp till Khabib så mycket, de gör som han, vissa liksom tränar 2 gånger om dagen, de ber liksom sån. Har du aldrig känt det sådär? Jag själv, jag ser inte ut som en fighter, men jag brukar liksom så ut, jag vill liksom likna lite John Jones eller Derrick Lewis. Så ja, jag tror det sitter i huvudet. Alltså, jag tror att det är mindset som jag inspireras mer av än en stil. Det är bara att titta på ditt mindset. Det inspirerar. Du är uppe 05.30, du äter din frulle, du äter dina middagar, du går till gymmet, du kör dina löprunder. Det är inspirerande. Det behöver inte vara en Khabib för att inspirera mig. Men varför vakna 05.30? Om du vaknar klockan 7, är det inte disciplin då? Jo, det är det. Varför säger folk att man ska vakna 5.30? Du kan sova till 6 och sen vakna 7 och gå och träna ändå. Jag håller med dig. Du har fortfarande dagen på dig. Jag håller med dig. Så om du ska nu ge liksom en råd till alla ungdomar som tränar och vill bli stora fighter i framtiden, vilken tid ska de vakna? Alltså det handlar inte om vilken tid, utan mitt tips skulle vara skit i vad alla säger. Okay. Tack Gud för det svaret, för jag har team sovmorgon nämligen, så jag uppskattar det. Vilken tid vaknar du, Sabbe? Ja, det beror på kvällen innan. Jag kan ha lite hektiska scheman, så det kan vara allt från 4 till 11. Det är svårt att säga om jag flyger hinna med eller inte. 4 vadå? 4 på morgonen kanske om jag flyger hinna med. Eller nej, 11. Men en vanlig dag för Sabbe, du ska upp liksom 8.30. 8.30? Yeah. Okej. Och du är ändå disciplinerad kommentator. Eller hur? Jag är en kommentator i alla fall. Disciplinet kan vi diskutera lite här och där, men ja. Om du vaknar 8.30, vissa andra kommentatorer sover fortfarande. Kanske CM vaknar 10, man vet aldrig. Alltså, han väntar ju på att limousinen kommer och hämtar honom. Så det är, alltså, jag tror att han sover så länge han vill och sen så säger han till när allting annat ska hända. Så det... Han trycker på en knapp så här. Exakt. Men detta... Är det lite konstigt att vara i fight camp och förbereda sig för en match som du inte vet vem det blir mot? Ja, det är det. För oftast är fight camps väldigt specialiserade. Okej, du möter en brottare från Dagestan. Okej, det är takedown defense. Eller okej, du möter en holländsk kickboxare. Okej, de har den här stilen. Så liksom, hur exakt brukar du göra nu? Förlåt för avbrytning, men det här funkar inte. Jag ser till alla fighters som kollar nu, om du ska möta en grappler och du tränar bara för hålla dig stående med honom, han kommer slåss med dig stående. Det funkar inte. Jag ger ett exempel. Vi har en kille som kör i våra klubb. Han skulle köra med en kille i Danmark. Killen var grappler. Han har aldrig strikat i sitt liv.
Han har bara kört grappling. Killen tränade i hel månad för att inte hamna på marken med honom. Han försökte att ta sig upp och närtagning, defense och allting. Till sist vi kommer till byrån. Han får en headkick. Killen slåss med han, inte en enda närtagning han gör på han. Han slår en headkick, han knockade honom. Så om man ska möta en grabbler så ska du träna allt. Om du ska möta striker ska du träna allt. Givetvis, men någorlunda specialiserad brukar ju träningen vara. Så liksom, ja, som du sa, det känns kanske lite konstigt, men vet du hur långt det kommer kännas så tills du får någonting specifikt att jobba mot? Alltså jag håller med Mike. Alltså jag tror att all around är den bästa förberedelsen. Sen kan man ha liksom en viss teknik som man tränar in specifikt ståendes och liggandes. Men jag tror all around. Alltså jag bryr mig inte om vem jag möter. Fighter mentality, du har det redan i alla fall. Har du hunnit få en favoritsubmission? Det har jag. Vilken? Den får du se i buren 19 vi kan inte avslöja. Alltså, då vet du i alla fall hur han vinner matchen nu i så fall. Ja, 100%. Men får du support av familjen, nära och kära? Vad säger dina nära och kära familjen om att du ska gå och göra en MMA-debut? Säger de, nej snälla Valentino, kör inte, du kommer bli skadad, vi behöver det. Eller säger de, Valentino vet du vad? Gå in, vi har hela support med dig. Hela Sollentuna supportar dig, eller vi kan orda härifrån. Vi supportar dig, vi kommer kolla, vi kommer komma dit, du supportar. Får du sån, eller vad får du för liksom, reaktion från familjen och alla du känner? Just den här fighting-grejen så har jag fått jäkligt bra support. Springa till Göteborg, det var mindre bra support. Wow, ofta. Så att nej, men jag har bra support. Folk står bakom mig så att, och det känns bra. Och vem får du mest support liksom? Alla. Vill du ge shoutout till någon? Sardar din vän. Shoutout till Serdar Demircan. Han är min broder. Jag kan tänka mig att liksom, för att jag har pratat med väldigt många fighters och många av dem när de är lite yngre så brukar föräldrarna vara lite mer sådär typ, men det är mitt barn, det är min lilla pojke. Men sen så någonstans växer de upp lite grann och även om man visst alltid det är mammas lilla pojke i deras hjärtan så fattar de ändå någonstans att man har kommit längre ifrån. Tror du att det spelar lite roll också? Att du har gjort så många olika saker nu, du har visat att du kan landa på fötterna oavsett, och att det kanske hade varit lite annorlunda om du hade gjort detta för 10 år sedan. Jag tror att det hade varit annorlunda om jag gjorde det för 10 år sedan, absolut. Men min familj och mina vänner, de har fattat att har jag bestämt mig, det går inte att stoppa mig. Var kommer det drivet ifrån? Det är en bra fråga. Som jag ställer. Ja. Nej, men jag har inget konkret svar på det. Jag får oftast den frågan, min brorsa får oftast den frågan. Men det kommer väl inifrån. För ni som inte vet så är han Anis Don Dinimas bror. Han kanske liknar honom. Men han är mycket snyggare. Jag skojar. Så det är därför. Du får den här liksom... eller kanske du säger till dem var du kommer ifrån. Säg i bakgrund var du kommer ifrån. Liksom, du är halv så, säg till dem. Så din andra halva ni liksom riska, om jag får säga. Mamma är från Vitryssland och pappa från Irak. Och alla riska nu, de har tagit över fightingvärlden. Eller hur? Alltså, ja, det finns gott om representation där i toppen, definitivt. Men det är en svår fråga att svara på om man inte har ett svar. Det är ju det. Så att den kommer inifrån och sen är det ju alltså man bygger väl upp ett mindset och ett driv. Så att jag tror att det behöver inte nödvändigtvis komma från någonstans, utan det är någonting man kan bestämma sig för och bygga. Ja, alltså det låter ju definitivt som det, för att just att du har kunnat hoppa in från grej till grej, väldigt många olika saker. Jag tänker liksom, vad är det som saknas egentligen att göra i din karriär nu framöver? Alltså fightingen ska vi inte utsluta, givetvis, vi ser inte förbi det. Men tänker du på nya projekt och nya saker? Är det liksom tävla i skydiving här näst om man ens ska göra det? Eller vad har du Folk kan inte bli förvånade. vad har du mer att uppnå? Ja, men jag tar en sak i taget faktiskt. Så att nu är det bara fightingen och det är den jag ger 100%. Så att jag vet inte vad jag ska göra den 20 oktober.
Jag vet bara vad jag ska göra den 19 oktober. Det är jag också. Jag vet inte. Nej, jag tror jag kommer att sova helt djup efter till 20. De kommer knacka på dörren och tror att jag är helt död inne. Men det är efter jag blivit... Efter jag vunnit matchen såklart. Åkte ut och festade i Holkan. Hade jättekul ute i Stockholm Fight Night. Och sen komma hem och sova djup. Sen tills de knackar på dörren och väcker mig på morgonen. Så. Och nu ska vi till sätta hand på obekväma frågor med Sebastian Velden Martinez. My God, du sa det rätt. Så är det rätt? Du sa det första gången du sagt mitt namn helt korrekt. Yes. Okej. Ja, du sitter bekvämt hoppas jag, för att det kommer vi att utmana. Okej. Valentino. Yes. En björn, en krokodil och ett lejon. Välj en att ha som husdjur, en att slåss mot och en att bli sexuellt trakasserad av. Nej, kan du berätta igen djurarna? Och jag tänker också göra du får gärna svara på dem också om du vill. En björn, en krokodil, och det är saltvattenkrokodil, vilket är världens största, och ett lejon. Husdjur, slåss, sexuella trakasserier. Du är en sjuk jävel om vi börjar i den ändan. Ja. Det kanske inte är den enda ändan vi kommer till. Nej. Men husdjur, då väljer man ju... Då hade jag valt björn. Nej, okej, skitklart. Nej. Du får chans att svara också, Mike. Varför? Alltså björn, du hade tränat med björnen. Ja, det är därför jag vill ha den som husdjur. Nej, men han sa något att träna med, något... Nej, jag sa ingenting. Sa du inte det? Nej, husdjur, en att slåss mot. Och då riskerar man ju att dö. Och en att bli sexuellt trakasserad. Då har man björnen som husdjur. Och sen slåss med saltvattenkrokodilen, tror jag. Då hade jag dött snabbast. Det är bra svar, för man brukar drunkna innan de börjar äta dig. Så. Och då trakasserierna från lejonet. Jag kallar det lejonpedokungen i så fall. Säg vad du vill. Säg vad du vill, men du kommer inte höra det säga på mig. Mike, ville du inflika med dina egna? Alltså jag hade blivit sexuellt trakasserad av en björn. För jag liknar en björn. och hade en saltvattenkrokodil som en husdjur. Jag hade en så stor akvarium och lägger saltvattenkrokodil i det. Och sen en lejon, jag hade börjat slåss mot lejon. Tagit han, för om du slåss mot en lejon, då kan du ta över han. För lejon är kungen av liksom... Du tänker du ska ta dens plats som alfahane? Precis, så jag slår sönder han. Jag tror på det. Eller hon. Och jag... I detta programmet är vi progressiva. Hade du haft ett akvarium eller hade du haft en hel sjö? För din krokodil? Nej, en akvarium. En akvarium. Okej. Nästa fråga. Vilken svensk influencer tror du hade varit sämst på MMA? Magic Mike. Hey, du har motbevisat allt det där. Det har du faktiskt. Hatten av. Han har varit i buren 3 gånger. Sämst? Ja, men då tror jag... Får jag svara också? Sure. Ja, efter. Grejen är, du måste inte svara, men om du väljer det så finns det ett straff. Om du inte svarar så vissa finns det saker straff. är relaxerande, vilket kan vara bra nu i Fight Camp. Ja, nej, jag är ungefär 3 år gammalt. Så. Nej, jag ger heller ett svar. Någon som jag tror kommer vara mindre bra i MMA. Nej, dålig politiker framöver. Dålig. Inte mindre bra, dålig. Sämst fucking sugerballe. Sämst av alla influencers. Ja. Då tror jag att... Vi kan pipa också om du vill. Säg namn och vi pipar den. Ja. Den kommer inte pipa det. jag försöker lura. Ja, men då tror jag att... vad heter han som Birre åkte på turné med? Philip Dickman. Ja, jag tror Philip Dickman hade varit sämst. Bror, alla, min lilla syster har slagit sönder Philip Dickman. Det är no fighting words här i studion. Förlåt Philip, förlåt Birre för din pojkvän.
Jag är kärlek till Filip, men jag tror jag får bara den känslan om man ska ta liksom. Han känns lite mer som a lover, not a fighter typ. Jag tror det. Okej. Han ska hålla sig till juridiken. Jag tror Victor dialogiskt. Låter som du vill utmana honom. Ja, Victor dialogiskt. Jag är ingen dålig match. AFN, tänk på den. Okej, nästa fråga. Valentino, vad är Sveriges fulaste dialekt? Jag säger inte skånska. Och vi två. Ja, men jag gillar skånska faktiskt, om jag ska vara ärlig. Göteborgska, helt klart. Ja, jag kan förstå den. Ja. Den är snickare, den är sexiga på tjejer, inte på killar. Nej, jag tycker inte det heller. Jo, jag tycker på tjejer. Du är god. Ja. Snälla härma göteborgska, Mike. Jag tror alla vill höra det. Eld är du. Hur mår du? Hur mår du? Så, du vet, på killar, och till och med när de är fulla, när de har drickit, oh my god, det känns som de ska spy framför dig. Jätteäckligt. Så. Men jag älskar Göteborg dock, det är en jättefin stad. Alla är jättefina och snälla. Men där är killar är lite så... Jag vet inte, skitsamma. Förlåt, Leif! Och folk bara visste vem... han är göteborgare. Ja, Okej, näst sista frågan som jag kallar träningstourettes. För att du gillar ju att träna, du vill ju vara aktiv resten av ditt liv förmodligen, eller hur? Han har bra shape, men alltså. Jag tycker inte träning är så jävla roligt egentligen. Okej, men obviously så gör du det. Så träningstourettes-frågan är att varje gång du tränar så finns det en 5% chans att du gör det ena eller det andra. Och du måste välja vilken av dem. Så varje gång du tränar är det en 5% chans att du antingen får orgasm eller skriker n-ordet. Vilken väljer du? Då hade jag valt orgasm. Okej. Lite awkward på 24/7 kanske? Ja, fast hellre det. Ja, det kan... Ja, det är väl lite my brother. Och sista frågan då. Hade du hellre haft en stor tå som ena örat? Eller ett öra som din ena stortå? Vad är det för fråga? Allt som jag kan göra för att göra folk... Jag hade hellre valt öra som stortå än min stortå som öra. Ja, förstår du vilka sparkar du hade haft och du kommer med ett öra så. Jag tänker så som det låter när du springer. Ja, men jag hade ändå hellre valt det, för foten kan du dölja. Jag var och sparrade i Eskilstuna i torsdags förra veckan. Killen också, han sparkade med högkick. Han gick in i mina ögon alltså. Han var så stora. Robin Larsson, om ni vet vem det är, han kör nu i Superior. Han står så stora. Jag sa att de gick in i mina ögon. Okej, jag ljög, det var inte alls sista frågan. Den här sista frågan är ju skräddarsydd till dig. Så. Ja. Hade du hellre debatterat gränslandet med Petra Malm i 2 timmar? Eller låta en man med grov Parkinsons raka ditt skägg? En man med vadå? Grov Parkinsons. Vad är det för något? Det är sjukdom där man skakar väldigt mycket. Vad menar du debatterat? Alltså, diskuterat? Nej, debatterat. Ja. Nej, men då hade jag hellre stått med Pam. Okay. Kärlek till henne, hon är fin. Vi stod i 2 timmar, det var att de inte kunde visa det på tv. Oh, shit. Okay. Vem är Per? Enkelt svar i så fall. Vem är Per? Vänta. Nej, Petra Malm från Robinson. Okej. Jag har ingen aning. Är hon snygg? Hon är snygg. Detta blir också ibland Mikes inte privata Tinder-ansökan. Vi hade ett par frågor förra podden som gick åt det hållet också. Ja, men det är ungefär så obekväm jag klarar av att göra det utan att bli totalt cancellad. Så innan vi går vidare till sista, eller vet du vad? Ska vi bara hoppa in i Magic Body Shots? Yes. Allihopa, nu ska vi köra body shot med, eller helt man säger Magic Mike body shot med Valentino Dima. Är du redo? Du har 2 slagare. Jag kommer rätta dem. Ja. Alex var första. Alexander Jakob från Alex och Petra. Alex Jakob, han kör nu på FCR. Men
Vad fick han för rate? Du får veta efteråt. Okej. Men du har 2 slagar. Vill du slå höger, vänster eller vill du slå båda? Nej, men jag slår höger. Ja, testa båda. Eller slå på... Du kan testa antingen du slår på höger 2 gånger eller på vänster 2 gånger eller du slår båda. Du väljer. Ja, men jag kör eller vill du ha 3? Nej, jag tror det räcker med 2. Det räcker med 2. Jag gillar att han ställer en fråga och så svarar du på den själv. Du verkar inte vilja det här överhuvudtaget. Ja, men vi kör. Då kan han Mystic Mike så som han ställer frågorna ibland. Ja, kör på. Här kommer första slaget. Valentino är redo att ladda upp och braka loss mot Magic Mikes mage. Kanske inte var du vill, men... Okej, är du redo? Ja. Du är säker, Mike? Han tar det som en champ, Magic Mike. Alltså, det är bra. Det är som att han står i kön på Ica. Inte som att han precis har tagit ett slag. Vilken kille. Okej. Nu vi fick Magic Mike body shot. Jag ratear dig Valentino 6 av 10. Oh, snäppet under. Den här hade knockat din motståndare men inte Magic Mike. Förlåt. Det är sant. Så Magic Mike blir inte knockad på body shots helt enkelt. Och Valentino, vi tackar dig så jättemycket för att du gästade det här otroligt knasiga programmet. Det är ett roligt koncept ni kör. Ja, vi kommer fortsätta utveckla det lite grann och hitta rytmen någonstans. Liksom. Jag ska försöka läsa min manus innan jag kommer hit. Nej, du behöver inte det. Jag spontanerar här. Du spontanerar, absolut. Du kommer på nya ord i det här programmet också. Exakt. Här, syftet med program, vi försöker cancella alla fighter. Vi försöker skapa beef med allihopa och hitta nya ord med Magic Mike. Ja, nästa segment blir bara en lista på namn som Mike ska försöka uttala. Det tror jag är nästa. Men ja, tills dess, till din kamera, jag minns inte om det var den eller den, så kan du berätta för alla kära tittare och subscribers vad du har på gång, var de kan se dig, när de kan se dig. Varsågod. Man kan följa mig på Instagram, Valentino Demina. Jag kollar på kameran när du ser det. Man kan följa mig på Instagram, Valentino Demina. Och där, det kommer hända mycket där. Den här fighten är bara en uppeggning för en större grej som jag kommer göra i samband med Musikhjälpen. Så att... Och när kör du matchen och var kör du matchen? Berätta till folk, för där kommer komma in en fighter. Ja, 19 oktober, Strawberry Arena. På AFN. Och det blir inte sista gången vi ser det i kampsportsammanhang. Det får vi se. Jag tror inte det. All right, Valentino, tack så jättemycket för att du gästade. Tack för att jag fick vara här. Lycka till i tack träningen. Tack själv, du är med, broder. Det är klart. Tack så mycket. Och tack så mycket till alla som har tittat, stöttar, supportar, likar eller ni bara berättar för farmor att ni har kollat på detta. Även det betyder lite grann för oss. Ni anar inte hur mycket det betyder. Tack så mycket och vi ses i nästa avsnitt. Ciao! Hej då!